Kom igen nu. Nazli, och väx upp någon gång. Mamma var ingen ängel. Det var pappa som fick gå mellan henne och mig. Jag hade inte närheten så mycket frihet som du har. Och inte var det pappas fel. Du har haft det så jävla nätt, Nazli. Och du vet inte ens om det. Bortskämd! Temperaturen från klockan 6. Stockholm hade då 6 grader, Göteborg 5, Malmö 8, Visby 5, Jönköpings flygplats 4, Norrköping och Karlstad 1, Gävle 7, minus 2, Karlstad 6, Försörjning och Umeå 4, om 2 timmar. Gud! Är det för mycket, tycker du det? Det är jättefint. Men det ser så plufsig ut. Nej, inte alls. Vassan, vad döljer du för mig? Sluta, Nazli. I dina mörka ögon. Svag nyans av ljus någonstans. Men ändå en Hassan. Så känner jag för dig. Bismillahirrahmanirrahim. Hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa ikhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti ummahati alladhi arda'annakum wa ikhwatukum min ar-rada'ati ummahati nisa'ikum wa arbabikum lati fi hujurikum min nisa'ikum lati dakhaltum bihin fa in lam takunu dakhaltum bihin fala junaha alaykum وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأخت
illa ma qad salaf. Inna Allah kana ghafurun rahim. Gyma in Kashani, dotter till Abbas Kashani, vill ge taga Hassan Ravanpour, son till Abdullah Ravanpour, till äkta make, och bedyra honom kärlek i nöd och lust. Ja. Jag kommer hit. Jag måste prata med pappa. Snälla, alltså inte nu. Inte nu. Ikväll. Alltså, så kan du vara lite smidig för en gångs skull. Du skämmer ut oss för all framtid. Vem fan tror du? Snälla, lyssna på mig. Att det är nöjd du? Att det är nöjd du? Var det du ville att jag efter 18 år skulle sluta dig? Lyssna! Vet ju du som har hänt? Vad som har hänt? Så där gör man inte. Han försökte våldta mig. Nej. Det är inte sant. Hamid, din kusin. Skulle Hamid komma hit om han hade våldtagit dig? Nej då. Honom tror du på? Han som tog mig på brösten och slet sönder mina trosor, honom tror du på? Jag vill inte höra det här. Nu räcker det. Pappa, du måste lyssna på henne. Och henne som ljuger oss rakt in ansiktet. Ser du inte? Hon klär sig som ett blitt fnask och springer ut om nätterna med ligistiper. Vi vet inte ens om hon har sina skuld kvar. Litar du inte på vad jag säger, pappa? Hur ska jag kunna veta
vad ni har haft för er. Som du springer omkring och bjuder åt dig. Sluta nu, pappa. Du förstör ju bara mer och mer. Gå inte någon grej.